Kulturministern vill ha entreprenörskap inbakat i de konstnärliga utbildningarna. Idag är det alldeles för starkt beroende av staten. Staten. Men kan man kräva att de konstnärliga genierna samtidigt ska vara framgångsrika entreprenörer? Ja, varför inte? Hej! Ursäkta att jag stör så här mitt i reklamen, men jag tänkte berätta lite om Åbergs museum. Ja, Lasse Åberg, han kan han, även om många hävdar att han sålt sig och därmed inte är en riktig konstnär. För det här handlar om osynliga gränser, vad man får och inte får göra. I USA har reality-serien Artstar, konstvärldens egen idol 2006, väckt stort rabalder. Kanske för att den osynliga gränsen passerats. Det här är James Fuentes, kurator, gallerist och upphovsman till detta inom konstvärlden ganska hånade TV-koncept. I think as soon as the advertisement came out in Art Forum, it generated a lot of discussion. A lot of it not positive, especially within the art community, because first of all, it's called Art Star, and it's something people in the art world would rather prefer to pretend that they don't really care about. My name is Zachary Drucker. Christian Dietkes. Brian Berg. Advocate. Icke-etablerade konstnärer får visa upp sina verk och argumentera för dess konstnärliga verkshöjd inför en allsmäktig jurygrupp. Digital kiosk to really bring these services. Who is the guy? It was a very like, you know, completely produced product. Yeah. Guren och galleristen Jeffrey Deitch söker talanger och pekar med hela handen. Artists are increasingly aware that the communication of their art is part of the art. Paul. Här är det inte bara konstverket som är intressant, även konstnärens attityd, bakgrund och klädstil. You style yourself as a nerd. So that's part of the art? I think so. Yeah, I think so. Hey, there's something that intrigues me about these works. They all look like you a little bit. Are these self-portraits? Yeah. A good friend of mine who's a professor at Columbia University take me aside and say, hey, James, you know, like, my students were interested in going to the open call for Art Star, but, you know, I love you and all, but I had to tell them, like, to stay away from the open call. And I was like, what are you talking about? Why? And she was like, you know, I told them that if they wanted to clown themselves in front of a lot of people, that they should go. Otherwise, they should stay away from it. He was cute, but his work was kind of dreadful. Vinnaren i tävlingen blir den konstnär som attraherar störst publik och flest kritiker. Han eller hon vinner en soloutställning på Jeffrey Deitch berömda galleri. This idea of a sellout is really bullshit. What you have to do is do what's best for the artist and best for the art. All the naysayers could say what they want about Art Star as a concept, about Deitch projects, about me, about whatever. The artists are really talented, they're really good, and it sort of, it would have burned through their argument with action. Det här programmet torde ligga helt rätt i tiden. Nu är det dags att slutgiltigt skrota den romantiska bilden av den bohemiska konstnären som hellre skapar än tjänar pengar. För nog går det. Se bara på Lasse Åberg. Nej, ut på marknaden mer målar kluddar, så får vi se vem som är bäst. Som vanligt så bjuder vi på ett glas som tack för att ni har gått hit. Tack ska ni ha. Han tecknar sig om man skulle ha kattat. Då kör han. Han passar massor.